Nu har jag skördat min dill och det var ett litet tag sedan. Den har faktiskt stått i kylskåpet så här, så den har blivit lite hängig. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle visa dig hur jag gör. Bara ett snabbt tips med att frysa in dill då när man har skördat den. För ett år så gjorde jag så att jag hackade ner alltihopa och det blir inget bra. Så det som är värt att tänka på, det är att ta av den här själva skälken, för den blir så hård och tråkig när man lagar mat sen. Så det jag gör är att jag bara nyper av de här topparna. Här är den som har börjat gå upp till en krona, men jag tycker inte att det gör någonting att använda det. Sen tar jag ihop det till en liten boll så här. Och istället för att lägga det i en påse nu så lägger jag det faktiskt i en glasburk. Och det som är bra med att förvara kryddor i en glasburk, det är dels för att det är tätt. Så när du har kryddor i en plastpåse i frysen så är risken väldigt stor att det som ligger bredvid börjar lukta kryddor också. Så att du får till exempel kanelbullar som luktar lite dill. Det undviker du jättemycket om du har kryddorna i glasburkar istället. För att då slipper inte doften ut genom glaset. En annan sak, det är att när sen de här kryddorna har fryst så brukar de sitta fast i varandra, och då tycker jag det funkar väldigt bra att man använder en gaffel och så skrapar man loss den mängden kryddor som man vill använda. Så kryddor i glasburk och undvik att använda den här skälken, det är mina två bästa tips när det gäller att frysa ner dill. Så jag hoppas att du lyckas med din skörd.